Ljud rullar. Ja. Ja, det är en ödesmatch här i RP Monitor Arena. Man visste att det här är tufft. Till slut så tog det på något sätt ut sin rätt och därför blev det som det blev. Då rinner tiden ut. Malmö säkrar SHL-kontraktet. Brynäs spelar Hockeyallsvenskan nästa säsong. Ja, men vi pratade upp oss några stycken ganska tidigt ändå och sa fan, men vi kör. Vi stannar nu. Det ser inte mycket ut för världen när man kör igång en sommarträning och har 8-9 man. Nej, men vi står inför vårt tuffaste och svåraste år någonsin. Teams that win championships are teams that are best friends and will do anything for each other. Vi ska tillbaka. We love to win. We're gonna show that tonight. Let's fucking go!